Har vår napp igen. Det var en fuling, den tror jag inte vi ska käka upp. Thank you.
med. Kom. Nej, och du. Han såg åt den. Där. Hörde du? Nu. Bacon här. Nu har vi bara den goda mackan kvar och kaffe. Fantastiskt fint här i Geiranger. Vi står på en camping som heter Geiranger feriecenter. Den kan jag rekommendera. Just den här platsen vi står på är ju verkligen toppen. Vi står på husbilen precis här vid sjökanten. Hit. De här stora färgerna kommer in rakt in här och man kan hyra kajak, åka på fisketurer, självklart vandra. Här i botten på fjorden så ser vi Geiranger och Dalsnibba. Örnvägen har vi där uppe. Den vägen man kommer ner om man kommer från Trollstigen hållet.
Ja, nu blir det frukost. Storfiskaren igång igen. Nappar något, hjärtat? Nej, ingenting. Inte? Och grina Konrad efter att fiska? Sluta larva i Konrad. Ja, här är vi i Hurtigrutten. Men den ska vi ta oss i kapp snart, va? Eller så får vi surfa på vågorna kanske. Ja, Hurtigrutten, den tog och gasade ifrån mig här. Men en underbar fjordpaddling. Jag vet inte vad ni ser riktigt framför här, men det är vattenfall som jag har filmat tidigare med drönare. Som är väldigt fräckt. Vattnet hinner nästan liksom ångas innan det landar i marken nedanför, eller på bergssidan. Jag tänker ta och paddla lite närmare den för att se vart det där rinner ut någonstans. Sen får vi se om jag orkar paddla hela vägen fram till de här vattenfallen som heter Sju systrar. Åtminstone finns det till vattenfall framför mig som är större. Så minst ta mig dit i alla fall. Vi får se hur det går. Ja, en liten rundvy från kajaken. Där i krönet, där i fjorden, där kan man skymta de här vattenfallet som heter Sju systrarna. Helt magnifikt. Okej, här har vi utloppet till det magnifika höga vattenfallet. Wow! Mäktigt. Rätt blank sjö här på fjorden, så jag kan paddla med en skaplig fart faktiskt. Nu kommer vi framme vid vattenfall nummer två här, som är ett större fall. Right, här har vi belöning nummer två på den här paddelturen. Vilket börjar likna motion. Men det gillar jag ju. Nu ska vi ta och kolla lite närmare på det här. Oops. Looks good. Det är rätt så strömt här kan man säga. Ja, det var fräckt. Vattnet lite kallare också än vad det är runt om i fjorden. Ja, det var läckert. Värt paddelturen så här långt.
Här ligger jag fint i lä på solsidan utav fjorden. Framför mig har jag nu de här sju systrarna som vattenfallet heter. Helt magnifikt. Det var en skaplig paddeltur hit, så säger jag att det tog en och en halv timme att paddla hit. Och en och en halv timme att paddla tillbaka igen. Ligger lite fint i lä här i fjordkanten då, på bredvid en vägg. En skaplig vägg bakom mig här. En sak är säker, det tar längre tid att paddla vad man tror. Men det är ju semester. Då måste man ju få röra lite grann på sig, tycker jag. Nu har vi sett de där sju systrarna. Otroligt fint. En sak man inte får glömma är att ta med sig vatten. Det är skönt att belöna sig med. Man kan se uppe bredvid vattenfallet där uppe, så är det en bondgård. Som en väldigt gammal bondgård. Lite grönt där till höger. Förmodligen kan ni inte se det. Snö på fjälltopparna. Då har vi sett hela vägen om det är tillräckligt högt. Både på svenska och norska sidan. Ja, underbart. Härlig paddling. Det var skönt att vila lite grann här nu. Dricka. Ja, nu kommer vågorna från färjan. Så, där var ordentliga vågor. Det har varit fint att surfa med om de kom från ryggen istället. Vi passagerar och bilfärjan som passerar fjorden här. Ett av vägvalen som kommer till eller från Geiranger. Vi kommer inte välja den nu på hemvägen, utan vi väljer att fortsätta väg 63. Nu hör jag att de guidar där ombord också. De stannar till så här i lite olika ställen och berättar för passagerarna vad man ser. Bland annat de här sju systrarna. Nu berättar de om Örnvägen som ligger rakt framför mig här nu i fören. Där kommer man ner om man kommer ifrån Trollstigenvägen till Geiranger. Så, nu har jag guidat er lite med det också. Håll till godo medan jag paddlar på. Får komma tillbaka till campingen. Den är vid hotellet. Som ni ser borta där. Jag börjar bli lite mör här efter att ha paddlat i 2 timmar ungefär. Jag har paddlat här, eller lite till kanske. Det skulle ta 3 timmar att paddla turen, sa en av guiderna där borta som hyr ut kajaken. Men det stämmer nog rätt bra. Det är Kongedoding. Är det en knallplats eller? Där kan man stå ut med äta frukosten här idag. Härlig dalgång. Vi snackar vovepromenad. Ja, härligt kommer det att hoppa. Wow. Ja, det är gott med snön, Wolfen. Nu tokar du. Nu tokar du. Vovepromenad deluxe. Vad säger du, Konrad? Ah, spännande. Luktar det någon sorts djur här, eller? Inte kasta på mig.
Nu är det krig. Det är konge, det är knalleplass igen till lunch, sill och potäter. Det ska smaka. Det ska vi göra pannkaka på campinggasgrillen. Ser du? Till frukost. Första laggen ser ut att bli fin. Ganska smart grill det här som man borde. Hemsila. Ja, här har vi stått fint i natt. Lugn och skön camping. Älvbylig camping i Hemsedal.